förra videon så skulle jag köra själva XCO men blev tyvärr sjuk, så missade den tävlingen. Men vi begav oss vidare med målet att komma till Candeleda inom en och en halv vecka, eller två veckor kanske det var, för att få ett nytt försök att köra ännu en tävling där. Så att vi stannade till vid en sjö som var helt magisk utsikt. Det var nog den finaste platsen vi stått på hittills. Jag låter drönarbilderna prata för sig. Sen jag blev sjuk. Det har egentligen inte varit någon träning sen dess. Vilket suger. Men läget just nu, vi står på ett ställe utanför Utiel. Det här är typ mitt ute i vildmarken, känns det som. Det går en stor motorväg bredvid här uppe. Men för att komma hit behövde man ta en lite mindre asfaltsväg. Men riktigt nice place. Egentligen skulle jag tävlat förra helgen. För det är ju onsdag idag. 3-4 dagar sedan i Själva. Och jag var ju där men blev sjuk några dagar innan. Så blev inget race för mig. Tanken den här veckan var alltingen ett eller två alternativ. Det var ett var att åka till Banyoles och köra ett HC-race där. Och alternativ två var att inte tävla den här veckan. Utan bara få en träningsvecka på typ 30 timmar. En lite hårdare vecka. Men det verkar inte som det blir något av dem. Det blir alternativ tre och chilla. Och komma igång med träningen igen. För nästa vecka så är tanken att köra ett race väst om Madrid. I Candelada. Eller Candelada. Också ett XCO-race fast ett kategori 1-race. Så att det gäller att komma i form till dess. Så egentligen är ju planen bara att ta sig dit inom en och en halv vecka typ. För att kunna köra banan och så. Men just nu vet vi inte riktigt vart vi ska eller vad vi ska göra. Vilket är typ första gången på den här resan som vi inte har en... ja... riktigt sån plan eller man ska säga. Det känns lite speciellt. Vi får passa på att njuta, bara åka omkring och se en massa nya goa ställen. Jag ska försöka komma igång med träningen. Rebecca har ju börjat redigera lite grann och kör sina löprunder, sina gympass och sina härliga upptäcksfärder också. Så det är väl kort rapport om läget just nu. Jag ska nog försöka ge mig ut på ett en timmars landsvägspass lugnt idag. Vi ser lite hur kroppen känns. Jag har fortfarande en sorts liten förkylning, men det har blivit bättre. Jag har ju haft halsont. Vi får se hur det går. Totalt lugnt. Lugn, god runda. Tillbaka, Rebecca sitter och chillar. Det är Rebeckis.
Det är så korsord. Går det bra då? Halvvägs in i mitt dyss. Gött. Sitta i solen här och chilla. Det är livet det. Det är tomt, öde, övergivet. Här ska vi stå i alla fall. En natt i alla fall. Nu filmar jag. Noagua. Noagua. Väderleksrapporten ser ut som att det inte ska vara så jättemycket sol de kommande dagarna, utan kommer en del regn. Vi har 40% ström i bilen, så att det kommer inte räcka. Så vi behöver på något sätt ladda, nu när inte solpanelerna på taget kommer göra det. För har vi ett elverk som är införskaffat som vi kommer att köra med nu. Det är lika bra att ladda upp. Vi klarar oss så länge som möjligt på det vi har. Champion 2200 watts elverk funkar perfekt. Och för att det här ska ladda batteriet i bilen så har jag två stycken Victron-laddare bak här på 30 ampere vardera. Så vi kopplar in dem till elverket egentligen, så får elverket driva laddarna som laddar batteriet. Batteriet är på 280 ampere timmar, så att vi har 40% nu. Och kör vi det här några timmar så borde det vara fullt. Se på kontrollpanelen att vi har 45,8% och att det laddar 765 watt just nu. Och problemet med våran bil, eller problemet, dilemmat, är att vi har ett kylskåp som går på 230, alltså inte ett 12 volts kylskåp som man borde haft, vilket gör att den måste vara inkopplad på 230, så vi måste ha en inverter som är på hela tiden, och den i sig, invertern, drar ju ström bara så fort den är på liksom. Den vi har är på 3000 watt, så den är ganska stor för att kunna driva mikro och lite såna grejer, så att den drar typ 2 ampere nästan, bara för att den är på. Per dygn så får vi ju en förbrukning på ungefär 50 ampere. Alltså oavsett vad vi gör, för vi måste ju ha på kylskåpet. Vilket är dåligt, därför behöver vi ha ganska mycket solpaneler. Hade vi haft ett 12 volt kylskåp så hade vi inte haft 50 ampere om dagen som det här drar, utan mycket mindre. Då hade vi klarat oss mycket längre på de små solpanelerna och även på den strömmen vi har. Om vi har laddat upp 100% så går det ner ungefär 20% varje natt för att kylskåpet och invertern är på. Vi har 280 ampere, 50 ampere är ju typ 20% kanske, ja. Jag vet inte vad det är. Jo, det måste det vara. Det drar ganska mycket i alla fall. Enkelt förklarat, Pekka. Vi laddar upp 100% under dagen och sen under natten när vi sover så laddar vi 20% ungefär. Bara av att kylskåpet och invertern är på. Ja, och vi sover ungefär 10 timmar. Så den laddar alltså ur 20% på 10 timmar. Då borde den ladda ur typ 45-50% på 24 timmar. Bara genom att vi står. Mm.
alltså tagit oss till Albacete, vilket visade sig vara det blåsigaste och plattaste sketstället vi varit på hittills. Inte det roligaste, så om jag ska rekommendera ett ställe att inte åka till så är det Albacete, speciellt om man ska cykla. Toledo. Jag har stått i Arenas de San Juan eller något nu, två dagar. Vädret är piss, det regnar, det är kallt också för en delen. Och just nu så står vi och ska fylla på vatten på en mack här. Bort du ser kanske, men vi har ju en vattentank på 70 liter där. Så kan man koppla på sig på den här. Kan man se hur mycket vi har fyllt och sådär. Och i det här fallet så vi satt på en Gardena-koppling på en sån här vattenutkast. Det är gratis här. Oftast brukar det kosta lite pengar att fylla. Typ 1 eller 2 euro så brukar vi få full tank. Det är gratis, så det är bara att fylla på. Vi ska även passa på att tanka innan vi åker vidare. Ja, det är snart fullt. Bra att ha en näve med såna här Gardena-adaptrar. Så man kan koppla på sig på såna här. Sjukt jobbigt om man inte har det. Passa på att tvätta när det är pissväder. Sketsmidigt. Bara åka till en av de här stationerna. Vi brukar söka på lavomat. Eller lavomatic eller laundromat. Det är bara att trycka i pengar och köra. Kör vi torktumlaren efter. Allting tar en halvtimme att köra, eller hur? Så det är riktigt smidigt. Och så blir det torrt efteråt. Det blir nog inte så mycket träning för min del idag. Jag försökte några dagar med lite mer träning efter att jag varit sjuk. Så jag kommer igång och igår så klämde jag mitt finger i bildörren. Det känns riktigt dåligt. Så måste låta det läka lite. Så blir en vild dag idag, jag passar på att handla och ja, gör allt sånt här, tvätta och sånt. Eller hur, Rebecka? Ja, men handlar vi svårt för allt är stängt på söndagar. Nej då. Ja, vi får se hur vi gör med handlingen då. Men vi kan i alla fall tvätta och fylla på vatten och tanka och sånt. Så det är gött att ha det gjort. Fint landskap det här alltså. Just nu är vi strax inne för Toledo. Vi ska åka dit imorgon. Vi har ett race nu till helgen på lördag. Det är måndag idag. I Candereda, så att vi är på väg däråt. Det ligger ju väst om Madrid. XCO race kategori 1, så det ska bli kul. Vi ser om jag får tillbaka någon sorts form tills dess. Just nu känns det bara piss. Men förhoppningsvis ska jag få fram lite fart. Tack, landskapet här är ju... Ja, det är skitfint alltså. Det är grönt. Det ser ungefär ut som den här Windows-bilden. Som var förr när det är liksom gröna landskap. Det är riktigt häftigt, riktigt kul att se också. Inte bara med stenar, för jag tror att det är i Spanien och torrt och varmt och så. Det har regnat också och just nu så har jag faktiskt sol på mig. Det skulle regna idag, men jag har klarat mig bra. Det ser ut att hålla upp, vilket är jävligt gött. Jag är typ inte med mina kläder för kallare och regnigare väder, så det måste vara bra väder. Livet blir mycket enklare idag. We'll be right back.
Ja, vi har precis varit inne i Toledo innanför ringmurarna och strusat omkring. Sett en stor katolsk katedral. Och kolla på den här utsikten. Jag har jobbat idag, Jesper, varit ute på en 5-timmarsrunda som blev en 6-timmarsrunda. Det blåste så mycket. Han åkte även förbi en filminspelning. Han blev stoppad av en snubbar där. Han inte fick åka vidare. De hade en big shoot. Sa att jag saknar Sverige. Vad saknar du? Jag vet inte. Jag bara saknar Sverige. Det känns som att det är varmare där nu, men är det ju inte. Nej, jag vet inte. Det är någonting som gör att jag saknar Sverige. Mm. Bara duscha ordentligt, sova i en stor säng. Ja. De saknar. Alltså inte för att klaga, men det är jävligt kallt här inåt landet i Spanien alltså. Jag var tvungen att åka och köpa ett par varmare byxor för att inte frysa häcken av mig de kommande dagarna. Längs med kusten har det ju varit typ 18-20 grader och sol, och nu när vi närmar oss Madrid och inåt landet så är det typ 5 grader och regn. På vissa ställen så är det även snö. Så att varma kläder var inget som jag hade tänkt på att ta med hemifrån. Men det löser vi nu genom att åka till Decathlon. Det får bli allt för den här videon, den börjar bli allt för lång nu. Om ni inte prenumererar redan så får ni se till att göra det ifall ni vill. Kan vi nå 3000 prenumeranter inom april vore det ju helt episkt. Vi är uppe i 2900 nu, så om du kollar på den här videon och tycker att cykelcontenten som jag lägger upp är bra och kul så får du se till att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej!